Tjena! Välkommen till Green Torpedos andra unboxing. Idag är det det här paketet som gäller. Inte riktigt lika stort som det förra. Första videon handlade ju om hur vi unboxade en Minn Kota Terova 55 LB från 2017. Elmotor till fiskebåten. Idag är det ett snabbfäste till den samma som gäller. Häng med! Okej, då ska vi unboxa den här idag. Minn Kota Quick Release Bracket, alltså ett snabbfäste till Minn Kotas frontmonterade elmotorer. På min båt är det ett måste nästan, tror jag, för att jag ska få dit den. Och en annan stor fördel, förutom att man kan lyfta av och på motorn på ett enkelt sätt, är också att man kan låsa den. Så ingen skäl den om man behöver lämna den i ett obevakat ögonblick. Baksidan, franska. Man tycker det är trevligt. Engelska, franska. Det här paketet är lite lättare att öppna än motorpaketet. Det är lite behändigare. Här ligger då lite rostfria beslag, skruvar, brickor i olika storlekar, muttrar med nylonlåsning och det här fästet och den lilla klammen där. En bruksanvisning, hur den ska monteras. Även på franska då, ja, om man tycker det är trevligt. Och själva fästet. Så. Det är vad man får i paketet. I framtida video så ska vi ju montera på det här på motorn och även på båten och testa. Gillar ni den här unboxingen? Vill ni se fler? Glöm inte att gilla och dela på Facebook. Du hittar oss också på vår hemsida greentorpedo.se och YouTube-kanalen förstås. Det var allt för idag. Tack och hej!